Sundsvall kanske? För där har det inte riktigt gått så bra de gånger jag varit där. Utmaning så är det ju Sundsvall. Helt klart, för det är väl den banan jag har haft problem med genom åren. Eller problem och problem. Jag har haft lite problem att hitta flytet i den. Sundsvall. Sundsvall, för där har jag aldrig varit någon gång. Sundsvall tror jag. Sundsvall är alltid väldigt speciell för mig. Nu har vi begett oss norrut till Sundsvall Raceway för årets andra deltävling i Gatubil Swedish Drift Championship. Den här banan är ett återkommande inslag i mästerskapsserien och är bekant för många förare. Men trots detta är banan fruktad av många. Här kommer förarna mötas på en teknisk bana och det gäller att göra sig redo för en ordentlig prövning utan marginaler för felsteg. Kampen på Sundsvall Raceway kommer att pröva vilka förare som kan behärska sina fordon och samtidigt undvika den ökända betongmuren. Gör er redo för säsongens andra deltävling i Gatubil Swedish Drift Championship 2021.